Jag ska visa hur du kan använda bloggen i Unikum, ett enkelt verktyg för att kommunicera mellan elever, barn, lärare och vårdnadshavare. Du kan blogga antingen på gruppnivå eller på enskild nivå. Jag tänkte jag skulle börja visa hur du bloggar på gruppnivå, så jag klickar på falkarna. Och här har vi de olika delarna och jag går in naturligtvis på blogg och trycker på skapa nytt. Jag börjar med att skriva rubriken. Jag har varit inne här så då väljer jag den. Här bestämmer jag vilka som ska få läsa inlägget. I detta fallet ska ju alla få lov att läsa det. Här skriver jag själva inlägget. Och jag kan enkelt ändra färgen om jag skulle vilja och det finns som vanligt fet och understrycket som det brukar finnas. Du kan även lägga till om du vill ha en punktlista. Skulle du vilja länka i det här inlägget så markerar du en textdel och då blir de här aktiva. Då kan du länka till en extern länk. Du kan också enkelt lägga till en bild och då kommer du till din dator. Och då går du till bilder och markerar den bilden som du vill lägga in. Trycker på öppna. Och skulle det vara att det blir fel bild så klickar du bara på krysset för att ta bort. Gör du detta på en lärplatta så kommer du direkt till kamerarullen eller så kan du ta ett kort direkt när du är inne i bloggen. Du kan också länka till material. Många väljer ju att bifoga veckobrev här i bloggen. Då går du ut en notis till alla. Och jag tänkte visa hur man gör det. Då går du in på din dator och då väljer du där du har ditt veckobrev. I mitt fall har jag det i bloggen Unikum veckobrev. Så trycker jag på öppna. Det är fördel att spara i PDF-format oberoende vilket program man jobbar i. När du klickar på bifoga fil på en lärplatta så kommer du till kamerarullen. Men du kan också filma direkt i bloggen eller ta kort. Du kan också länka till externt material. Då klickar du på länka material. Och då kan du länka till exempel i Google Drive. Så då klickar du på den symbolen och då kommer du direkt till ditt konto. Då väljer jag ett dokument här och så trycker jag välj. Du kan också enkelt koppla till arbeten i Unikum, till exempel en planering. Och du kan också enkelt koppla till läroplanens alla delar. När du är färdig så är det dags att publicera. Skulle du känna att du inte är riktigt klar kan du välja spara utkast och sen gå tillbaka och publicera senare. När du publicerar kommer det som en notis nästa dag, det skickas nattetid. Så är det något väldigt viktigt, kan man välja e-post och då kommer hela inlägget direkt som ett e-postmeddelande till de som det gäller. Du kan också ta bort det om det blir helt fel. Det är förkryssat tillåt kommentarer för det vill man ju ofta på ett blogginlägg, men skulle du inte vilja det så markerar du nej. Då trycker jag publicera. Och då är jag klar. Och då ser man här allt som jag har länkat till. Och det ges alltid möjlighet att ge en kommentar i blogginlägget då som jag valde. Jag kan också kopiera det här till lärloggen som det är den personliga bloggen om man vill att det här inlägget ska finnas med för ett specifikt barn eller några stycken barn. Jag trycker stäng här för jag ska bara visa hur det ser ut för ett barn när man bloggar. Och då heter det alltså lärlogg istället och när jag trycker på den så ser det precis likadant ut. Och trycker skapa nytt så att det är inte annorlunda utan då är det, går det bara till barnet och respektive vårdnadshavare och mentor. Så lycka till med bloggandet!